Sen han besökte en klassfest i Sundsvall i september 1983 är han spårlöst borta. Ingen har sett honom, åtminstone ingen som vill berätta. Fallet Olle Högbom är ett av de mest utredda fallen i Sundsvalls historia. Fullt av rykten och teorier. 18-åringen sågs för sista gången 1983 på Floragatan efter en klassfest. Sedan dess är han spårlöst försvunnen. 1994 tog Thomas Quick på sig Olles död och man trodde sig äntligen fått ett slut på historien. Något som visade sig vara falskt. Sedan dess har utredningen mer eller mindre stått stilla. Och idag, nästan 37 år efter försvinnandet, vet polisen fortfarande ingenting om vad som hände Olle. Var det en olycka? Tog han livet av sig? Blev han mördad? Mitt namn är Martin Espeleta och jag har försökt besvara den här frågan i 5 år. Jag började arbeta med det här fallet för att jag ville skildra vad som hände med en familj som drabbas av ett försvinnande. Det som uppdagades blev något helt annat. Jag trodde aldrig att vi skulle få in helt nya tips, samtal och brev som skulle tvinga oss att resa genom Västernorrland med en spade i bagageluckan för att gräva efter Olle. Ruben Högbom är Olles pappa. Han har letat efter sin son varje dag sedan försvinnandet. Vi möts på Floragatan i Sundsvall, platsen där Olle sågs för sista gången. Här är sista spåret av Olle. Ja, här skildes han från sina kamrater. Olle var med i en gäng som gick uppifrån Kruktutagatan. De skulle gå till den här nattklubben, Nattoxen som ligger här, en dansklubb. Och här sa Olle att jag går inte längre, jag stannar här. Samtidigt den kvällen genomförde polisen ett intensivt sökande på Floragatan efter ett par inbrottstjuvar. I området fanns därför 11 poliser samma tid som Olle försvann. Trots det finns det ingen som säger sig veta vad som hänt 18-åringen. Ett lugnt kvarter där det inte bor någon folk, men det är 10-12 poliser som snirklade runt en timme. Där borde man vara dödsäker, va? Men där försvinner en människa och det är mycket märkligt. Vad har du svarat då? Eller hur tänker du kring det? Jag har sagt att så länge som jag på något sätt kan så ska jag fortsätta och kämpa. Att få veta vad som har hänt Olle. Men vad sa Sundsvallspolisen då? Det är väl vanligt att en pojke försvinner, lämnar skolan ett par dagar, tröttnar på skolan och drar iväg någonstans. Och det är väl ingenting att börja och bli upphetsad för. Så han kommer nog tillbaka. Idag ligger utredning om Olle nere. Polisen säger sig ha gjort vad de kan. Ruben är den enda som håller fallet levande. Vad är det sista ni har på Olle? Vi har hans glasögon som hittades strax efter hans försvinnande. Och så finns cykelnyckeln som hittades en tid efter hans försvinnande av Olles far. Och det här är alltså det sista spåret som finns av Olle? Ja. Och vad skulle krävas då för att det här fallet skulle aktiveras? Ja, dels är det om man skulle hitta kvarlevorna. Och att det visas att han är avliden och man hittar dem. I övrigt så kan jag tänka mig att det är om det kommer in något väldigt specifikt tips som polisen kan jobba vidare med. Eller att det är så att en gärningsman kliver fram och berättar vad som har hänt och vart Olle finns. Och nya tips har kommit in. Plötsligt börjar människor som varit tysta i 30 år att prata. Jag var en sån här som var ute på Heta linjen. Och det var ju Sundsvalls folk då. Och helt plötsligt så kommer en person in på tråden som är helt förstörd. Alltså den människa med värsta ångest. Som bara liksom, han kunde sätta andas för han grät och han var helt förstörd och förklarade att han hade kört på någon.
Och personen hade hamnat i diken, det är vad jag kommer ihåg. Så jag lägger på och så snabbt ringer jag polisen. Sen så har det varit resten av mitt liv. Att så fort jag har sett någonting om Olle, då har jag tänkt att det var den där personen som ringde och var så där fruktansvärt ledsen. Även Ruben och Olles syster Maria har genom åren fått tips om att Olle blivit påkörd och att kroppen gömts undan. Pappa fick ett mejl för kanske 3 år sedan. Att Olle skulle vara gömd i det huset. Under golvet. En sån här gammeldags källarlucka. Det är någon som bara reser upp och går därifrån med obäddade sängar, saker framme på köksbordet, dukat som bara dragit. Sen har det stått tomt. Och folk har bett att få köpa det för det är ett fint litet hus, eller var. Men nu, jag tyckte det var fruktansvärt otäckt. Jag blev alldeles illamående när jag läste det där och fick gå ut på gården för att få luft. Jag tycker det var skrämmande. Det finns saker som pekar på att Olle blivit påkörd och undangömd. Men jag kan inte släppa tanken på att kvällen som Olle försvann var området fullt av poliser. Hur kan ingen ha sett något? Det måste finnas något mer. Kära Olle, vi minns dig. Vi minns dig med glädje. Och vi undrar vad som hände dig. Och vi hoppas att få veta det en dag. Jag trodde aldrig vi skulle få ett genombrott i det här. Men ju mer jag gräver i fallet, desto mer kommer fram. Plötsligt gör vi framsteg i ett fall som varit iskallt i över 30 år. Nu är det personligt. Jakten på sanningen om Olle har blivit min egen besatthet. Det här är huset. Ja, Det är öppet. vi måste bryta upp golvet. Där, här. Källare. Vad fan är det här? Jag lägger det här på kontot Gå över gränsen.